det. Ja. På väg. På väg. Ja. Kom hit, Bensa. Ja. Det är bra bakåt. Jag säger musiken då. Kan man få jättelåg volym. Är det copyright? Ja, det kan det ju bli för det. Ja, det blir det. Får stänga av musiken i så fall. Så, nu filmar det. Är vi på väg då? Ja, Svidde. Det ska bli trevligt detta här. Jag får göra lite utmaningar. Ja, ska han dricka här så. Ja. Ja. Det blir trevligt detta. Stay tuned, säger vi bara. Stay tuned. Sunne då! Sunne! Ja, rotig. Nu är vi på Fryksdalshöjda, vet du. Jajamän. Det är fint då. Ja. Nu är vi på god väg hem till Svidde här, fru. Hur länge har vi kvar? En och en halv timme? Ja, ungefär. Så vi är framme, vad är klockan nu? 8.31. Vi är framme vid 10 kanske? Ja, par minuter i 10. Ja, 2:10 eller någonting sånt där. 2:10. Ja, 2:10. Ja. Men vi är strax upp på höjda här. Strax upp på höjda, ja. Ska vi filma lite. Så ska Daniel Viking få sin tröja också? Jajamän, då kommer han bli glad. Den ser han fram emot. Han sa att han hade tog med ett tröje mindre för att han visste att han skulle få ett också. Ja, ja. Det är bra. Ja. Det blir spännande. Ja, nu är vi snart uppe på höjda här. Visst, det är ganska dimmigt, så ser nog inte så mycket, men... Nej, det var lite grått. Kan jag vända runt här, får vi se. Det var lite grått. Ja. Oj, fågeljävel. Oj. Det här var bra nere där. Jag tror att jag är på kamera. Fryksdalshöjden då. Fryksdalshöjden, ja. Nu är vi på höjda här, ser du. Jajamän. Jag ser inte när jag gör med, för det är ju... Väldigt dimmigt. Väldigt dimmigt, ja. Det är väldigt kyligt ute. Det regnar lite grann va? Ja, det gör det verkligen. Bajsväder, ja, deluxe. Vi är på väg neråt då. Ja. Åh gud, vad hittills i morgon då. Ja. Så nu är vi snart i Sunne. Jajamän. Håll utkik. Tack. Nu är vi vid Rötten och Ros då. Parken. Vi ska se. Golfbanorna i Sunne och även här nere. Och här är friken, ja. När vi kommer till Rötten och Ros, ska snart över broa och... När vi kommer till Selmansbå. Ja, precis. Eller hur? Selmansbå. Kan se bra. Ja. Det ska bli spännande. Det ska bli spännande. Spännande blir det. Jajamän. Det ska bli otroligt roligt. Jajamän. Bärs och manien har först. Ja. Här har vi Selmansbå då. Jajamän, det är Selmansbå. Det är väldigt trevligt ställe faktiskt. Ja, jag zoomar in lite så. Ser ni lite bättre? Det ser lite lyxigt ut. Det är lyxigt. Är det bra att göra där? Det är gott här. Maten är god. Den är fin. Selmansbå. Håll höger. Ja, pratar GPSen med sig. Ja. Då är vi i Sunne centrum. Det ser lite tragiskt ut. Ja, här har man ju varit ett par gånger, men det... Det såg väldigt tomt ut. Men de har gjort målningar på huset här som i Arvika också. Se på kanten på huset där. Ja, det är snyggt. Så tror de vi år igen. Det är snyggt som fan, koll. 200 meter. Det är jävla snyggt som har gjort målning på sida huset. Ja, tredje avfarten. En grode i ett ansikte. Ja. Riktigt bra gjort. Riktigt snyggt målat faktiskt. En kyrka! Ska vi zooma in på den? Jävla guppe det. Ja, tredje avfarten. Tredje avfarten, ja. Det blir nästan. Det blir dit, det. Ska efter busen. Ja, efter busen här, ja.
ska vi över broa här, liten liten bro. Jag filmar ner i vattnet. Så. Fortsätt på den här vägen. Där du åker tåget. Och där är båtarna. Båten. Nu åker vi över halsen här. Där. Så. Här är fotbollsplanerna. Spelar de fotboll med fötterna? Med fötterna. Och nu åker vi ur sönder. Sönder. Kolla, om man zoomar in på bussen. Herpesbuss. Va? Herpesbuss. Ja, vad står det? Järpe. Järpe. H-J-E-R-P-E. Herpes. En herpesbuss. Ja. Nu är mina damer här, pojkar, flickor, gubbar och tanter. Gamla som små. Gamla som små, stora som litna. Nu är vi i Munkfors då, så nu är vi bara en halvtimme ifrån Svide. Ifrån Svide Bärs och Bärsomanien och Daniel Viking. Så håll utkik på kanalen så får ni se mer. Hagfors! Nu är vi i Hagfors kommun! Där har vi ett. Jajamän. Hur känns det att komma in i Bärsomanien här nu då? Ja, det börjar kännas lite roligt. Ja, det pirrar i magen. Det ska bli riktigt roligt att vara här. Så nu är vi i Hagfors. Vad kul detta är! Vad kul detta är! Det känns att den närmar sig Bärsomanien nu. Jo, det. Så nu det nästa ni kommer få se, det är när vi är hos Svidde. 500 meter. Nu åker vi över broa i Hagfors. Vi är 3 minuter ifrån Bärsomanien. Där har de väl bruken. Där är bruken. Vi inte filmar för mycket här, vi vill inte avslöja vart Svidde bor så att alla besöker den. Så vi ses snart. Hej då. Ställ dig bredvid, ja. Hur då? Jag får ställa mig så här då kanske. Ja. En lite bakis. Ja, det var ju en del bär som gick. Det får man räkna med när man är bär. Ja, han passar ju. Ja, det är bär som har. Tack.